för Piratpartiet tala. Fridolin Engström, Piratpartiet. Tack. Ja, jag heter som sagt Fridolin Engström och jag är Europaparlamentariker för Piratpartiet. När jag tillträdde som parlamentariker 2009, då var det en fråga som var hetare än allting annat. Det var telekompaketet. Det hade blivit över från den föregående mandatperioden, kan man säga. Det var ett stort paket som handlade om internet och alla de sakerna. Det som var kvar var en liten detalj, kan man säga. Eller det var en liten fråga som i debatten gick under namnet tillägg 138. Det handlade om nu folk ska kunna stängas av från internet för att de har gjort saker som någon inte gillar. Vi i Piratpartiet tycker inte att man ska stängas av från internet överhuvudtaget, men om så ändå skulle ske så var frågan: hur ska det gå till? Och då krävde vi tillsammans med andra, det måste i så fall vara ordentliga rättsliga garantier. Om någon ska bli avstängd från internet så måste det åtminstone ha varit en ordentlig rättslig prövning innan. Och inte någonting som bara händer. I striden om telekompaketet 2009, då vann vi. Vi fick in de starkaste skrivningar som överhuvudtaget var lagtekniskt möjliga, som sa att om någon ska stängas av från internet så ska det vara en ordentlig rättslig prövning innan. Det här tyckte vi var bra och det var en stor seger. Men det här gillade inte Hollywood och det gillade inte de stora skivbolagen. Och lobbyisterna ger aldrig upp. De fortsätter och fortsätter och fortsätter. Så nu handlar det om ACTA. Och nu försöker de ta sig runt den stegen som vi vann i telekompaketet. För där sa det att om myndigheterna ska stänga av dem från internet så måste det ske på ett ordentligt lagligt sätt. Men nu kommer lobbyn tillbaka och säger: okej, men om det inte är myndigheterna som stänger av, om vi kan göra så att vi privata företag istället, då kan vi ta oss runt det. Så kan vi inte stänga. Precis, och det här är en av sakerna som står i ACTA. Det står då ska det står inlindat. Så de är få förhandlade i de hemliga förhandlingarna bakom slutna dörrar. I tidigare utkast så stod det vi ska uppmuntra till samarbete mellan internetleverantörer och rättighetsinnehavare. Till exempel Free Stripe. Alltså, är man anklagad tre gånger blir man avstängd från nätet. Men så läckte de här förhandlingsdokumenten ut. Det var protester mot det. Då tog de bort den här förklarande fotnoten. Men fortfarande så står det kvar. Vi ska uppmuntra till samarbete mellan internetleverantörer och rättighetsinnehavare, alltså till och skivbolag. Precis. Det är luddigare uttryckt, men det står där. Och då undrar man, när det är luddiga saker som står i det här aktavtalet, vem ska tolka det? Jo, det står också i avtalet. Då ska de tillsätta en egen liten aktakommitté, kallas den för. Den aktakommittén ska ha rätt att tolka avtalet när det är oklart. Och aktakommittén ska även ha rätt att föreslå förändringar så att avtalet kan bli ännu vidare så här. Och de som kommer sitta i aktakommittén, det är precis samma tjänstemän och precis samma lobbyister som har förhandlat fram det här avtalet från början. Så varje luddighet som finns i avtalet kommer att tolkas till våra nackdel om det här går igenom. Men det här ska inte gå igenom. För om det finns någonting som vi har lärt oss så är det att det går att påverka parlamentariker. Det gäller parlamentariker i Sveriges riksdag, i riksmån. Men det gäller verkligen Europaparlamentariker.
det här telefonpaketet, att vi kunde vinna en stor seger där, det berodde på att tusentals och åter tusentals människor skickade mejl till Europaparlamentarikerna, berättade varför internet är någonting viktigt, varför det är en del av samhället, varför internet behövs för att vi ska kunna använda och utnyttja våra fundamentala rättigheter, som rätten att söka information, rätten att uttrycka sig fritt och allting annat. Massor med mejl från vanliga medborgare till Europaparlamentarikerna gjorde att stämningen i parlamentet svängde så att vi kunde få en majoritet för att få med garantin för att man inte ska bli avstängd från lösa boliner i telekompaketet. Precis samma sak var det 2003, 2004 och 2005. Som Carl Schlyter var inne på, när det var mjukvarupatenten som var den stora frågan. Så var det samma, det är alltid samma, det är de vanliga misstänkta varje gång. Det var det stora amerikanska företag som ville införa mjukvarupatent i Europa. Det skulle ha slagit hårt mot fri och öppen programvara, som Linux och andra saker. Och så skulle gjort det riskabelt att skriva dataprogram. När den här frågan kom upp allra först 2003 så fanns det ingen i hela Europaparlamentet som hade en aning om vad de var frågan om. Och det var en liten grej. Ja, det vill bara skriva på och sen går vi vidare till nästa beslut. Men då var det samma sak. Det var det tusentals och åter tusentals vanliga medborgare som skickade mejl till parlamentet och till parlamentarikerna. Som ordnade demonstrationer. Som bloggade och skrev på internet och skrev till tidningar. Och genom att jobba på det här traditionella politiska sättet, gnetigt, långsamt, men effektivt, så lyckades vi få stopp på mjukvarupatenten 2005. Så vi vet att det här fungerar. Mjukvarupatenten 2005, telekompaketet 2009 och ACTA 2012 ska bli en riktigt stora. Nu ska ACTA behandlas i Europaparlamentet under våren. Politiken långsamt bort, det är ingenting som händer över en natt. I vart fall ingenting bra som händer över en natt. Vi tror att den stora omröstningen kommer komma i Europaparlamentet i juni ungefär. Men det är motståndarsidan som kontrollerar agendan. Så det här kan ändras till digital som helst, så man får vara vaksam. Men på vägen dit så ska vi genom ett antal utskott i parlamentet. Det kommer bli många tillfällen att diskutera och debattera och se vad som händer. Så följ med på bloggarna om rapportering vad som händer. Skriv själva för att föra ordet vidare. Ordna demonstrationer som idag. Kanske inte allt för många så länge det är så här fruktansvärt kallt. Men i vart fall, traditionellt politiskt arbete och kontakta EU-parlamentariker och mejla. Då kan vi vinna det här och vi kommer att vinna det här. Och det måste vi göra, för oberoende av detaljerna hit och dit i just ACTA. ACTA är bara det senaste exemplet, det är en lång bokstavsoppa. Det är FRA, det är ITRE, det är ITRE 2, det är SOPA, det är PIPA, det är, ja, som sagt, bokstavsallad överallt. Alltihopa är steg mot i samma riktning, mot det dystopiska samhället som vi inte vill ha. Men ACTA kan bli vändpunkten i Sverige och i hela Europa, där vi sa nej. När vi sa att vi vill inte ha ett internet som är kontrollerat av storföretagen. Vi vill ha ett internet som tillhör oss, där vi kan finnas och vara fria. Vi vill ha det öppna internet som vi alltid har haft. Och det här kan vi vinna och det ska vi vinna. Mitt namn är Christian Engström, jag är Europaparlamentariker för Piratpartiet. Nu vinner vi. Tack för mig. Tack så mycket.
Om så här många människor tar sig ut när det är så här kallt för att visa vad man står för, då måste politikerna fatta att ett nej är ett nej och det är inget sånt här vi vill ha. Det är ett steg i helt fel riktning. Stora företag borde inte få bättre tjänster för att vi ska ge dem pengar. De ska inte reglera internet för att ta bort våra rättigheter till information.